Förra veckan så fick vi ju besked om Lightens start av batteriproduktion i Skellefteå. Det man kan konstatera är i alla fall att det kommer att bli ett stort fokus på kompetensförsörjning på olika sätt. Och i Skellefteå kommun så vill vi förstås utveckla vårt sätt att rekrytera genom en kampanj som nu ska främja ett mänskligare jobbsökande. Våra annonser ska nu spegla riktiga människor med både styrkor och svagheter eftersom det är kombinationen av människors personligheten som skapar de bästa teamen. Och en som driver det här arbetet är ju då Linn Landström, vår chef för rekryteringscenter. Välkommen hit. Tack så mycket. Vad innebär ett mänskligare jobbsökande i praktiken? Vi jobbar sedan tidigare med kompetensbaserad rekrytering och det betyder att vi på ett strukturerat och objektivt sätt bedömer kandidaterna utifrån deras kunskap, kompetens och potential och allt utifrån kravprofilen. Och det här är någonting som vi är stolta över och kände att det här är ett bra sätt att bygga vidare på det och samtidigt uppmärksamma hur Skellefteå kommun jobbar med rekrytering. Utmaningen då med de här traditionella jobbannonserna är ju någonting som egentligen alla pratar om. Hur vill vi förändra det här? Ja men precis, många annonser idag beskriver ju nästan övermänskliga krav som ingen egentligen kan leva upp till. Och det här skapar ju en fantasibild av den perfekta kandidaten och den här bilden den stämmer ju sällan överens med verkligheten. Och det här vill vi förändra genom att vi i våra annonser ska beskriva riktiga människor med både styrkor och svagheter. Sen har du gjort då ett samarbete med en vetenskapspodd som heter Dumma människor kopplat till den här kampanjen. Berätta lite om tanken bakom det här. Ja, precis, det är ett kunskapsutbyte med Björn Hedensjö och Lina Thomsgård. Björn är ju psykolog och Lina är föreläsare och medieprofil. Och tillsammans driver de en av Sveriges mest populära vetenskapspoddar. Och de har hjälpt oss genom att bland annat validera kandidatupplevelsen men också tonaliteten i våra annonser. Och de släpper också ett specialavsnitt av sin podd där de ger konkreta verktyg till rekryterande chefer men också bra tips till de som söker jobb. Vilka effekter kan den här kampanjen ha på rekryteringsarbetet i stort? Vad förväntar du dig? Ja, men en viktig del i det här är att det ska vara ett lärande för Skellefteå kommuns chefer. Och det kommer också vara huvudämnet på ett chefsmöte framöver. Då ska vi tillsammans med Lina och Björn djupdyka i hur vi kan göra så bra urval som möjligt, hur vi kan undvika bias men också hur vi kan skapa så bra förutsättningar som möjligt för kandidaterna under framförallt intervjusituationen. Och vi har också tagit fram guider tillsammans med Lina och Björn. Dels guide till rekryterande chefer men också tips till kandidater, de som söker jobb hos oss. Vilket syfte har kampanjen i stort och vilket roll spelar den nu i vårt långsiktiga rekryteringsarbete? Men det är ju en del av vårt långsiktiga arbete med att flytta gränserna. Vi vill ju gå mot strömmen och det handlar om att sätta kandidaten i centrum, att rekryteringsprocessen ska vara mänsklig, transparent och rättvis. Vi vill vara en förebild när det kommer till bra och professionell rekrytering och fortsätta positionera oss på arbetsmarknaden i syfte att säkerställa framtida kompetens. Tusen tack Linn och tack till alla er som har lyssnat. Nu får ni spana efter de här annonserna och de här verktygen och inspireras förhoppningsvis. Stort tack!